Filip, går du fram? Tack så mycket. Vill du ha en sån? Vad heter du? Så. Vill du säga hej till Julia? Göra. Min dotter, hon står i kön. Vad heter hon? Julia. Julia. Jag har skrivit henne på Twitter några gånger. Ja, okej. Okay. Det vet jag. Säg Julia. Jag vet det. Nej, men det är riktigt. Ja, men tänk, så måste vi prioritera så att alla får ta för dem.